En ung mamma med sitt nyfödda barn sköts i måndags morse i huvudet på öppen gata mitt i centrala Malmö. Är det svenska samhällskontraktet därmed att betrakta som brutet? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. I ljuset av ett ökande antal skjutningar och bombattentat runt om i Sverige går debattens vågor nu höga om hur det kunde bli så här, vad man bör göra åt det och om utvecklingen verkligen var omöjlig att förutse. Stoppar man de kriminella ligorna bäst genom utbyggd välfärd och brottsförebyggande åtgärder eller med hårdare tag och med fler poliser? Och vad händer egentligen med samhällskontraktet när medborgarna slutar lita på att staten kan hålla dem säkra? Dessa frågor tar jag upp i dagens video. Gillar du mina libertarianska filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du stöttar mig med något av betalningssätten här ute till vänster. Precis på samma sätt som vänstern stöttar The Guardian genom bidrag och stöd. Glöm inte heller att prenumerera här nedanför om du inte redan har gjort det och klicka även på klockikonen så du får notiser varje lördagsmorgon klockan 08:00 då jag med närmast religiös trofasthet publicerar nya filmer. Idag pratar jag om skjutningar, om säkerhet och om samhällskontrakt. Häng med! 1867 publicerade den amerikanska kulturtidskriften Harper's en dramatiserad dialog mellan nybyggarhjälten och politikern Davy Crockett och en vältalig farmare. Anförandet brukar kallas “Not yours to give” eller “inte ert att bortskänka” och är en appell till statsmakten att inte missbruka medborgarnas förtroende genom att egenmäktigt förslösa deras pengar, även om uppsåtet är gott. Berättelsens klimax lyder grovt översatt: “Och politikerna behöll sina egna pengar och civilsamhället applåderade för att ni fråntog dem bördan att frivilligt behöva skänka till de behövande, och detta gjorde ni genom att bortskänka det som inte var ert att skänka bort.” I de flesta västerländska statsskick har folket i demokratisk ordning överlåtit vissa uppgifter till statsmakten och även skänkt denna statsmakt redskap för att genom bland annat beskattning inhämta kapital för utförandet av dessa uppgifter. Sensmoralen i berättelsen om Davy Crockett är att staten lätt samlar på sig mer kapital än vad uppgifterna kräver och istället uppfinner allt fler uppgifter för sig själv att utföra, på den individuella frihetens bekostnad. Samhällskontraktet är ett gammalt begrepp som iklädde sin moderna form under upplysningstiden. Man föreställer sig en relation mellan medborgare och stat där ett stort antal individer ingår en överenskommelse om att en gemensam statsmakt ska tillvarata gemensamma intressen. Det finns exempelvis tydliga skalekonomiska fördelar i att hysa ett gemensamt försvar som upprätthåller rättssamhället jämfört med att varje stad, varje verksamhet och kanske till och med varje familj behöver finansiera ett individuellt våldskapital. En stor del av mänsklighetens historia beskriver friktionen mellan å ena sidan önskan att samarbeta och bedriva välståndsbefrämjande handel och å andra sidan väpnad konflikt där motståndare bedrar och förgör varandra för att med våld tillskansa sig varandras välstånd. Man kan se samhällskontraktet som en institutionalisering av Maslows behovstrappa. I första hand accepterar medborgaren att betala skatt för att ha bättre förutsättningar för grundläggande överlevnad, gemensam tillgång till rent vatten. En långsiktig spannmålsekonomi med lagerhushållning som borgar för social stabilitet även under svältår, grundläggande tak över huvudet och skydd mot elementen. I andra hand betalar folk för ett gemensamt försvar gentemot yttre fiender.
Detta ökar välståndet genom att långsiktiga investeringar kan genomföras utan att ständigt riskera kullkastas av våldsverkare. Det ökar också tryggheten för familjeenheten och sörjer för att ytterligare stabilisera samhället. I tredje hand betalar medborgaren för sociala behov i exempelvis form av skola, barnpassning och vård. I fjärde hand för en social gemenskap, olika typer av status och legitimitet, och slutligen för möjlighet till individuellt självförverkligande. Som synes avtar statens relevans ju längre upp längs behovstrappan man går. De flesta är benägna att direkt förstå fördelarna med att ha tillgång till rent vatten och ett försvar mot angrepp utifrån, medan färre är överens om vad statens roll gällande individens självförverkligande egentligen bör vara. Baby, I feel so much better. I feel so alive. Oaktat var man står i frågan om hur statsmakten bör vara dimensionerad är det ett obestridligt faktum att dessa trappsteg måste bygga på varandra i rätt prioritetsordning. Det spelar till exempel mindre roll hur bra social gemenskap staten tillhandahåller om dricksvattnet sinar. Och det spelar ingen roll om man har världens bästa skola om fiendens pansarvagnar rullar in och spränger dessa skolor. För att ett land ska upprätthålla stabilitet fordras att medborgarna har förtroende för att staten utför de uppgifter som den beskattar dem för. Man brukar tala om statens kärnuppdrag. Om många medborgare är missnöjda med statens kapacitet att leverera social gemenskap och självförverkligande, då uppstår ett missnöje och kanske krav på skattejusteringar och eventuellt reformer. Majoriteten av det politiska samtal som vi svenskar är vana vid rör endast dessa toppsegment i Maslows pyramid. Om däremot tillräckligt många medborgare upplever att staten inte klarar av att hålla dem säkra, då faller själva basen som hela samhällskontraktet vilar på. Om en sån utveckling tillåts fortgå tillräckligt länge riskerar hela samhällspyramiden att kollapsa, ytterst uttryckt genom en statskupp, genom en revolution eller genom ett inbördeskrig. Det är vid det här laget väletablerat att kriminaliteten i Sverige ökar. Faktaunderlaget är vid det här laget så överväldigande oemotsägligt att förskönande framställningar av typen "antalet skjutningar i Malmö har fallit något sedan 2018, men antalet bombattentat har nästan fördubblats samtidigt" har slutat användas även av de allra mest rabiata relativisterna. Det har under flera år i vissa grupper funnits en stark önskan att tona ned brottsstatistiken under förevändningen att man genom detta skyddar samhällskontraktet mot alarmism, populism och radikalisering. I paritet med att diskrepansen mellan hyperbola utspel av typen “Sverige har aldrig varit tryggare” och den konkreta brottsstatistiken å andra sidan har dessa utspel i allt högre grad blivit direkt kontraproduktiva. De röster som genom relativisering och cherrypicking önskat upprätthålla en idealiserad bild av samhällskontraktets tillstånd uppfattas istället nu som ohederliga lakejer till ett system som inte längre håller vad det lovar. Malmö har Sveriges största kriminalitetsproblem. Under 1990-talet etablerade sig den organiserade brottsligheten allt starkare i staden och brottssyndikatens inflytande har ökat år efter år under flera decennier. Det stora antal skjutningar och bombattentat som på senare tid har drabbat även centrala delar av Malmö är en konsekvens av konflikter mellan rivaliserande karteller. Det rör sig inte om gäng, det rör sig inte om ensamma smågangsters. Detta är professionellt organiserad brottslighet som sedan 2011 utkämpar ett kallblodigt, väpnat och öppet kartellkrig i Malmö om Malmös drogmarknad. Alla som bor i Malmö vet detta. I samband med måndagens groteska mödramord tävlade det politiska etablissemanget förutsägbart i avståndstaganden och uppkavlade ärmar. Och här i Malmö gick kommunstyrelsens socialdemokratiska ordförande Katrin Stjernfeldt Jammeh ut med krav på åtgärder för att stärka välfärden och det brottsförebyggande arbetet.
Att i ett skede där unga mödrar bärandes sina nyfödda barn skjuts i huvudet, att efterfråga förebyggande åtgärder då är som att föreslå installation av en brandvarnare i en redan övertänd byggnad. Denna typ av utspel är i nuläget inte bara tondöva, de är opinionsmässigt kontraproduktiva och kanske direkt demokratiskt farliga, eftersom folket nu i allt högre grad ifrågasätter samhällskontraktets grundläggande byggsten, trygghet, skydd, försvar, och möts av diffusa förslag som gäller den sociala och självförverkligande biten av Maslows pyramid. Det är exakt denna verklighetsfrånvänt oansvariga politik som har låtit våldet, som har låtit brottssyndikaten växa sig starka, där dialogpoliser, integrationsåtgärder och preventivt arbete som hashtaggarna “sluta skjuta” och “tafsa inte” prioriteras framför att skaka fram rättsliga och praktiska resurser för att handgripligen omhänderta och fängsla de som begår grova brott och övergrepp. I samband med att jag själv drabbades av inbrottsvågen i Malmö 2017 skrev jag en ledartext i Svenska Dagbladet som problematiserade att en polisman då gav mig rådet “ärligt, bo inte i Malmö, det här ökar så mycket att det inte går att hantera”. Skånes lokaltidning Sydsvenskan svarade symptomatiskt med att på ledarplats ifrågasätta Svenska Dagbladets omdöme för att de överhuvudtaget publicerade en så oansvarig text som riskerade att dra uppmärksamheten bort från utanförskapsproblemen. Det rör sig inte om utanförskapsproblem. Det rör sig inte om klyftor och det rör sig inte om integration. Det rör sig om att er impotenta politik har tillåtit brutala gangsters att härja fritt i vår stad i över 20 års tid. De skrattar åt er vekhet, era dialogpoliser, era optimistiska hobbyprojekt för integration i utanförskapsområden. Som om en kokaingangster som drar in 160 000 kronor skattefritt i veckan skulle lägga om sitt liv och bli ett duktigt fackanslutet 7-Eleven-ombud för att ni erbjuder en skattefinansierad workshop i papier-maché-tillverkning av dockteater i Rosengård. Välfärdssatsningar. Förebyggande. Det är så tondövt filterbubblat att klockorna stannar. Och samhällskontraktet är nu så farligt nära att rämna på allvar rämna att utspel om förbättrad välfärd i det närmaste låter som hovet de sista veckorna innan Versailles föll. Let them eat cake. Malmö är min stad också. Jag växte upp här. Jag lekte på ställen där vi nu måste placera krypskyttar, jag gick på fest här, jag blev förälskad här, på platser som nu tvättar pengar och drogkarteller. Jag byggde mina första verksamheter i Malmö och jag står nu i begrepp att själv lämna staden och ta polisens råd. Och det här är mitt fel att det blev så här. Det är mitt och alla andra vettiga människor i den här stadens fel eftersom vi har låtit er hållas med er genomusla, kriminellt odugliga vanstyre år ut och år in för att vi inte iddes i demokratisk ordning slänga ut er med huvudet före. Jag vill här rikta en uppmaning och en varning till övriga Sverige. Om Malmö på inget sätt kan tjänstgöra som en förebild, låt då inte denna stad gå under förgäves utan låt den utgöra en varning om vad som inom ett par år kommer att hända i era egna städer om ni inte gör bättre ifrån er än vad vi gjorde här. För Malmö är en döende stad. Vi har störst antal bombattentat i Sverige. Vi tar emot störst bidrag i Sverige, över 5 miljarder kronor från det kommunala utjämningssystemet. Och kompetensen flyr nu ifrån staden. Malmö tar allt mer formen av en munk, ett bälte av kompetens i kringliggande kommuner dit alla barnfamiljer och professionella flyttar för att slippa automatvapenbestyckade vakter på akutmottagningen, för att slippa behöva förklara för sina egna döttrar att gangsters har sprängt deras egen kvartersrestaurang och för att slippa se unga mördrar mördas på öppen gata. En munk med ett stort hål i mitten är Malmö, där arbetslösa, bidragstagare och kriminella är de som blir kvar. Och ni gav bort staden till dem.
Genom flathet, genom opportunism, genom ideologisk arrogans. Men den var inte er att bortskänka. Ni gav bort det som inte var ert och nu har vi ingenting kvar. Och det avtal er makt vilar på hotar att helt välta det fundament vårt samhälle har vilat på under 300 års tid. Och ibland måste någonting brinna ner för att fertil jord ska låta någonting nytt spira. Jag är i grunden optimist. Och jag finner min förtröstan i denna kreativa förstörelse, för när mörkret är som djupast så lyser också ljuset som allra starkast. Vår kultur är full av driftiga, begåvade och ansvarsfulla individer. Det blir bättre igen. Så småningom. Fast kanske på en annan plats. Och på ett annat sätt. Och med andra människor. Jag heter Henrik Jönsson. Inom kort, före detta, Malmöit. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.